Vi har idag en fredag som heter den 14 oktober. 10 minuter lite drygt över 9 är klockan. Det betyder att vi har vandrat in i vår sista timme för den här veckan, Frida. Ja, det är verkligen full fart mot helgen nu. Det går så fruktansvärt fort. Men i den här timmen i alla fall, då ska vi förstås ta hand om våran tävling som vi brukar göra den här timmen. Nämligen, är du säker på det? Ja, 2 biljetter till Corroded ligger i potten idag om man ska ringa in och se om det är sant eller falskt. Mitt lilla påstående om en liten stund. Återigen så är vi bortskämda med väldigt vackert höstväder. Väldigt vackra färger utanför vårt fönster. Det stundar en helg. Det ser väldigt lovande ut. Det ser väldigt lovande ut. Jag har inte kollat vädret för helgen. Nej. Men jag tror faktiskt att det här kommer hålla i sig. Det känns som att det är här för att stanna. Ja, vi hoppas det. Ja, det har varit så jättefint nu hela veckan. Vi har ju fått så många bra guldfynd av dig också. Aha. Här i hösten. Kommer du ihåg dem? Ja, det är ju plocka svamp och det är läsa böcker och titta på film och ut och gå och ta fram fotografen i dig. Det är mycket med hösten. Titta vad du kommer ihåg. Vad duktig du är. Ja, kommer du ihåg mina historier? Nej. Nej, just det. What's the time? Alldeles strax öppnar vi slussarna direkt in till studion 060-1973-88. Ja, det gör vi. Då är det dags för tävlingen. Är du säker på det? Där man idag kan vinna biljetter till Corroded. Det här är Radio Guld. Vi är mitt uppe i Är du säker på det? 2 stycken biljetter till Corroded ligger i potten. Jag säger, visste du att färgen grön gör dig mer sexuellt upphetsad än någon annan färg? Jeanette på telefon, hon tror att detta är falskt. Är det så, Jeanette? Ja, jag kommer fram till det. Men det kan ju, ja, jag tror det. För att man blir lugn. Ja. Och det kan också göra att man blir stagnerad. Aha. Man lägger sig liksom på, lite mer på latsidan och känner inte att nej, nu pirrar det inte längre. Precis, man får en sån här obeslutsamhet. Aha. Du har lite koll på det här med färger, hör jag. Vilken färg tror du att det är som gäller? Ja, jag tror ju gult och rött kanske. Ja. Tror du överhuvudtaget att det finns en färg som gör oss upphetsad? Ja, det tror jag säkert. Ja. För det här med rött och tjurar och så vidare. Jag vet inte om du har tittat på tjurfäktning någon gång. Jo, ja. Att jag gillar inte. Nej, det förstår inte jag. Jag heller. Det förstår. Men det har ju ingenting. Jag för mig att det inte har någonting med den röda färgen. Utan att det ska vara rosa istället. Det är lite mytgrejer där. Ja, just det. Ja, men Jeanette, vi ska inte prata mer om det. Du har sagt ditt. Vi får se om det är dig vi ringer upp alldeles strax och säger grattis till. Mm. Tack så mycket för att du ringde. Tack. Frågan är alltså, visste du att färgen grön gör dig mer sexuellt upphetsad än någon annan färg? Är det sant eller är det falskt? 060-1973-88. Biljetter till Corroded kan bli dina. Är du säker på det? Ja, vi är mitt inne i den tävlingen. Det går fortfarande att ringa in på 060-1973-88 ringer man. Och så påstår man att det är falskt eller att det är sant, då kan man vinna biljetter till Corroded. Ja, och påståendet handlar alltså om färgen grönt. Är det den färgen som gör oss mest sexuellt upphetsade? Precis. Det pågår en väldigt stark debatt om det just här i bakgrunden faktiskt just nu. Påståendet är, visste du att färgen grön gör dig mer sexuellt upphetsad än någon annan färg? Mm. Ja. 060 1973-88. Det är bara att ringa in och säga sant eller falskt. Visste du att färgen grön gör dig mer sexuellt upphetsad än någon annan färg? Detta påstående drog jag i, är du säker på det? Jeanette, hon ringde in och hon sa att detta var falskt. Jeanette är vår vinnare! Hej Jeanette, grattis! Tack, jippie! Vad kul! Jajamän, nu har du vunnit 2 biljetter till Corroded. Ja, men vad underbart! Det blir tungung! Ja! Hörru du, tusen tack för att du ringde in då och ha en supertrevlig helg och hoppas att du ringer in igen. Ja, det ska jag. Trevlig helg ni också. Tack ja, så hemskt mycket! Hej! Hej då! Suveränt, Jeanette får gå på Corroded bara för hon ringde in på 060-1973-88 och sa att det var falskt. Ah, vad kul att de blev så glad. Ja, det var superkul. Äntligen. Nu är det dags för Billy Joel.